Jag ska ange funktionsuttrycket för funktionen här som Kalle har ritat. Och Exponentialfunktionen då. Vi kallar den för f av x. Är lika med c. Multiplicerat med någon förändringsfaktor upphöjt till x. Och jag behöver två punkter. Och jag har tur. Jag ser var någonstans den här kurvan skär. Y-axeln Och det är en bra koordinat som är lätt avläst. Så jag vet att när x är lika med 0 så får jag att y som då är lika med f av 0 har värdet 1. Så då kan jag sätta in värdet 1 här som är lika med c gånger a upphöjt till 0. Och allting upphöjt till 0 är 1. Till exempel 315 upphöjt till 0 är 1. 72 upphöjt till 0 är 1. 0,00359 upphöjt till 0 är 1. Så A upphöjt till 0 är 1. Så det gör att C är 1. Och då kan jag skriva om den här funktionen. F av X är lika med 1 här. Och 1 det brukar vi inte skriva ut. Så jag skriver bara A upphöjt till X här. Och sen behöver jag veta någon ytterligare punkt för att kunna bestämma det här aet. Och då så väljer jag den här punkten här uppe. Så då vet jag att när X är lika med 2 så är Y som då är F av 2. Är då detsamma som 9. Så istället för f av x så sätter jag in 9 här. Så det blir a upphöjt till 2. Så någonting upphöjt till 2 är lika med 9. Då kan jag ju ta roten ur här. Och Det jag vill ha det är det positiva värdet. Jag vill inte ha något negativt tal här. Så a det är lika med 3. Så där. Så svar, min funktion då. Svar. Jag har f av x, en lika med det här c som var 1, som vi inte skriver. Och så sen det här a-värdet som är 3, så det blir 3 upphöjt till x. Sådär. Och i eh, i faset så har man också skrivit y, en lika med 3 upphöjt till x. Eftersom vi har här att y är lika med f av x. Så det fungerar också bra som svar.